senare och den 2 december och 22 dagar kvar till jul. Och jag vet ju att det inte är ett dygn senare nu eftersom jag inte handlade upp avsnittet igår. Så de här lär ju landa upp ganska samtidigt. Ja, jag håller på, samtidigt som jag sitter här nu så håller jag på att ladda upp det andra avsnittet. Första avsnittet, inte andra avsnittet. Andra avsnittet är det här avsnittet ni tittar på nu. 1 och 2 är två olika tal. Nu, grattis, där fick ni en mattekurs på köpet. Varsågoda. Någonting som kommer nu så här när det är jul, som jag börjar med redan i november, för jag är så jäkla onormal. Ja, det finns säkert någon som redan har lyssnat på julmusik innan jul kommer. Till exempel, jag har en julskiva som jag brukar lyssna på till och med mitt i sommaren. Har jag lyssnat på den faktiskt. Jag tänkte ge tips på mina 3 favoritjulskivor. Och nu är det så att 2 av de här finns på Spotify. Men den sista gör inte det. Så den sista, om ni vill lyssna på den, får ni få tag på den på något annat sätt. Men i alla fall, jag tänkte börja med, vad ska man säga, den som ligger på typ tredje plats kan man säga. Min favoritjulskiva, den som inte finns på Spotify, men på tredje plats har vi den här, Galenskaparnas julskiva, Jazz och jul. Den brukar jag faktiskt lyssna på varje jul och även ibland när det inte är jul också. Men jag tycker den har så fantastiska grejer som den här julpoängpromenaden där Claes Eriksson lottar ut Julio Iglesias i marsipan till exempel. Sen har vi Min ständiga julklapp som sjungs av Anders Eriksson om att han alltid får en keps och en halsduk varje år i julklapp. Vi har Fet jul, en rap med Knut Angred som handlar om att man ska äta mycket mat på julen. Vad har vi mer? Någon väldigt bra låt. Ska vi se om det är någon som jag gillar väldigt mycket. Ja, Nya julevangeliet är ju ingen låt då, men jag gillar den väldigt mycket, så är det som en modern version av den här historien med Jesus. Och då istället för halleluja så säger de Halle Davidson. Det var en engelsman från Hells Angels, Gabriel alltså. Ja, Jazz och jul alltså. Den finns på Spotify, jag länkar den här nere. Sedan har vi min favorit på andra plats, Lars Vegas trio, Lars Christmas. Den här finns också på Spotify, så länkar finns här nere. Den har så alltså Lars Vegas trio, jag gillar verkligen den trion på 5 personer. De är ju världens största trio då. Jag tycker det är så fantastiskt hur de verkligen blandar humor med musiken. Som en annan skiva där de sjöng Hit Me Baby One More Time och så hör man hur någon blir slagen. Kanske inte så roligt om man inte gillar folk som blir slagna. I sådana fall så är den ren tortyr. Nej, det är den inte. Den är väldigt rolig den. Så har vi en fantastisk låt här. Jag tänker länka det här också. Det är Varje dag i jul, en låt som finns med på den här skivan. Och den har jag gjort en musikvideo till som är väldigt rolig. Så den får ni gärna titta på också. Ja, men den här rekommenderar jag verkligen. Är det någonting med julmusik ni ska lyssna på, lyssna på den här. Sist har vi min favorit, Lasse och Morgans jul. Den här är en skiva från 96. Året då jag fyllde 1 år, som min andra jul. Året då Greveholm var julkalender. Och ska vi se om vi kan få ur den här. Nu ska jag visa den här bukletten här. Eller vad man ska säga. Har även någonting speciell till David. God jul önskar Lasse och Morgan. Så det är därför den också ligger extra varmt om hjärtat. Inte bara att jag tycker den är väldigt bra julskiva, utan också att den faktiskt är signerad, vilket gör att den, ska vi se om vi kan vika ihop den åt rätt håll här också, vilket gör att jag gillar den väldigt, väldigt, väldigt mycket. Det är liksom, ja, men om ni får tag på den här julskivan, så ni har verkligen fått tag på en bra julskiva. Det säger jag, det lovar jag. Det är fantastisk julskiva det här. Och jag tänkte, eftersom den inte finns på Spotify så går det inte att länka till någon Spotify så. Men jag tror det är typ någon av en av de här låtarna som finns på den här heter Allt som blir över, som handlar om återvinning. Den är faktiskt väldigt bra. Och om jag inte hittar den vanliga så här, typ studioversionen, så ska jag länka Bada Boda Bo var ett sommarlovsprogram som sändes 2003, och där uppträdde Lasse och Morgan då med den låten
Så om jag inte hittar låten på YouTube eller något sånt, så länkar jag till den. Den fanns även på den här skivan som jag också har då. Men jag länkar till den här nere också då. Ja, nu har jag pratat i 5 minuter, vilket jag tycker är för mycket. Så vi öppnar luckan istället här. 2 december då. Det var den du. Kommer den här trilla ner nu kanske? Eller nej? Hur sitter de här ihop? Jo, nej. Ja, det var inget. Då ska jag se vad mamma har lagt till här i andra luckan. Öppna då. Så det. Ah, en fox. What does the fox say? Nej, usch. Visst ni, den har fått 260 miljoner views nu, The Fox. Det är otroligt mycket. Jag vill också ha så mycket views. Nej, för då får man göra något bra. Och det här är ju inte bra. Det här är icke-kvalitets-tv. Precis som den här plasten är icke-kvalitet. Som att det fastnar man ska kolla. Ja, så nu ska jag äta upp den. Och så tuggar jag och pratar med godis i munnen. Men det skiter jag i att ni inte gillar. Och så säger vi hej då. Och så syns vi imorgon 3 december. Hej då. Nej, adios. Så ska jag säga. För det har varit lite som en catchphrase när jag gjorde det här Livet i Linköping-bloggen. Så vart det så. Det bara vart helt random. Så vi säger så nu, vi syns imorgon, adios.